Det här är min dröm. Det här är min väg. Jag har aldrig varit intresserad av kontorsjobb. Jag har alltid velat jobba med mina händer och bygga saker. Så det var bygg det bästa valet jag kunde göra. Jag har alltid velat vara ute och jobba med kroppen. Jag skulle aldrig kunna klara av att sitta en hel dag i ett kontor med papper. Så det var därför jag valde en praktisk linje. Man har följt med pappa när han har byggt hemma. Han är ju snickare och farfar också snickare, så man alltid velat vara med och se vad han gör. Och då har det blivit att jag ska bli snickare när jag blir stor. Jag har alltid haft fyrhjuling sedan jag var liten. Men jag hade ingen tanke på att köra lastbil förrän vi var nere på en resa med hästarna. Och då hyrde vi in en lastbil för att transportera dem ner till Dalarna. Och då var jag tvungen att åka i lastbilen. Och då blev det som att jag bara, nej, jag vill jobba efter skolan och då vill jag köra lastbil. När jag gick högstadiet då fick man ju köra moppe. Så då var man ju lite intresserad av fordons där helt plötsligt. Men bygg har ju som var ju det man mest var intresserad av, så då valde jag det och blev snickare. Nu går jag tredje året på fordonslinjen med inriktning transport. Okej. Nu går jag sista året på bygg och nu har jag även startat ett eget byggföretag som jag driver på sidan om. Det som kan vara lite jobbigt att vara tjej i den här branschen är att det finns mycket fördomar om att tjejer inte kan köra lastbil och att du måste ha en stor och stark manskropp för att orka med jobben. Men så är det inte riktigt. Det som kan vara svårt med att starta eget företag, det är att man aldrig vet hur det kommer gå. Antingen så går det bra eller så går det dåligt. Men nu är det det jag brinner för, så nu satsar jag. Ja, jag har väl renoverat allting här. Väggar, tak, golv. Min dröm är att mitt företag ska gå bra och växa. Och att jag i framtiden bara kan satsa på det. Och samtidigt hålla på med det praktiska och bygga. Min dröm i framtiden är att starta ett företag som har grovmaskiner, typ dumprar och lastbilar. Och självklart fortsätta köra lastbil så länge som möjligt, för det är det jag tycker är roligast. Det här är min dröm. Det här är min väg.